Välkommen till våran webbinar som handlar om era favoritdryck, kaffe. Och sant är att vi har den mest hälsosamma dryck i hela marknaden som inte bara ger oss fördelarna av hälsa, men även själva kaffe är också ekologiskt. Så vi kommer att prata lite mer om detaljen. Vad är en bra kaffe? Vad är dåligt kaffe? Och hur stor spelar den roll? För att kaffe dricker vi varje dag. Eller hur? Kaffe är den mest populära drycken i världen. Speciellt efter vatten. Som ni ser på skärmen, 81% av personer dricker kaffe och ibland även mer än 63% dricker kaffe dagligt. Och det här är siffrorna från Google. De här är riktiga siffror. Okej? Och genomsnitt kaffeanvändning ligger på cirka 2-3 glass per dag. Det finns folk som dricker mer än 3 koppar per dag. Men tyvärr bara 37% av folk dricker ekologiskt kaffe. Ekologiskt kaffe betyder kaffe som är fritt från allt kemikalier. Okej? Så vad är ekologiskt kaffe? Vad är det för speciellt med ekologiskt kaffe? Ni måste veta att kaffe är bara fördelaktigt när det är rent, ekologiskt och fritt från skadliga kemikalier. Om du dricker denna typ av kaffe kan det ha många hälsofördelar. Ekologiskt kaffe är bra som avgiftning, precis som Ganoderma. Den avgiftar kroppen för att ekologiskt kaffe är rik på antioxidanter som klorogen, syra och melanoider, vilket hjälper till att eliminera fria radikaler och minska sannolikheten för att utveckla en mängd olika sjukdomar. Det måste ni förstå. För att när vi har lärt oss att när gift samlas i vår kropp, det är den som är största orsak för olika typer av sjukdomar. Det är därför det är bra att ha ekologiskt kaffe som avgiftar kroppen, som rensar de här gifterna från kroppen. Också ekologiskt kaffe är bra för Parkinsons sjukdom. Parkinsons sjukdom är relaterat med mental sjukdom. Och det är flera forskningar har visat att personer som dricker kaffe regelbundet är signifikant mindre att de får sån typ av mental sjukdom. Den här är också bra för diabetes. Den är bra för gallstenar och neurostenar. Den är bra för Alzheimer. Den är en annan typ av mental sjukdom som är kopplad med att man tappar minnet. Okej? Sen, den ökar matsmältningsprocess som är jätteviktig. Den är bra för astma för att den förbättrar våra lungor. Den är bra för olika typer av leversjukdom. Den hjälper förstärka våran muskel. Och den förbättrar våran mental kapacitet. Det förbättrar våran mental funktionerna. Och de här var bara fördelar för ekologiskt kaffe. Okej? Så kaffe har som sagt många hälsofördelar bara om koffeinhalten är måttlig. Vi kan inte dricka kaffe så mycket som vi vill. För att det finns en rekommenderad dos för koffein. Till exempel den kaffe som vi dricker på Pressbyrå eller Starbucks eller McDonalds. De har koffein som är 12% eller mer än 13%. Som är inte heller bra för kroppen. Okej? Så det är därför det är viktigt att kaffe ska vara ekologiskt, men samtidigt vi måste ha koll på hur mycket koffein innehåller den. Och som sagt, DXN kaffe, många som ni vet redan,
våran Lingxi sort kaffe har bara 0,06% koffein. Så man kan dricka flera koppar under dagen utan att man får någon slags, du vet, ilska eller någonting. Sen, kaffe måste vara 100% rent. Den måste vara ekologisk utan någon bekämpningsmedel eller pesticides eller insekticides. Men tyvärr så det är inte så många företag som producerar sånt ekologiskt kaffe. Det är bara 37% i hela världen. Så nu när ni vet lite om kaffe, varje dag när ni dricker kaffe, ifall ni inte dricker DXN-kaffe, ni måste tänka på sådana saker. Ni måste kolla i era kopp, vad är det ni dricker? Okay? Miljontals drickare i hela världen, de är bara endast 37% av det som dricker ekologiska kaffe som är fritt från skadliga kemikalier och ämnen som kan skada kroppen kraftigt. Okay? Så vi vill vara en del av 37% som inte sätter farliga ämnen i kroppen. Eller hur? Så vad är det kaffe du dricker och säljs i flertal av butiker? De flesta kaffe som vi tycker att det är jättebilligt i Pressbyrå, det är jättebilligt på Max, kostar 15 kronor. Men vi måste ta reda på att ni måste förstå att de är inte ekologiska. De är kemiskt blandat, vilket är mycket farligt om vi dricker den dagligen. Och det är många som jag känner som jobbar på kontoret, de har kaffemaskin i kontoret. De dricker 5-6 koppar per dag. Och redan när man dricker en kopp som är inte ekologisk eller har koffein som är 12%, de överstiger rekommenderad dos. Som försämrar våran försvarssystemet. Och den är beroende också. Okay? Så om man dricker sån typ av kaffe som är inte ekologisk, vad vi gör är att vi accelererar våran åldrande. Vi försämrar våran eget försvarssystem. Vi försämrar våran matsmältningssystem. Våran blodsockernivå blir obalanserad. Det blir, obalans i hjärtslag. Man får huvudvärk. Man får olika magproblem. Man får fatig. Man blir trött. Och det är många som inte vet varför det händer till dem. Så vad gör de? De tar en Alvedon. Då blir det mer gift i kroppen. Okej? Så som tidigare jag sa, att pesticides, olika bekämpningsmedel som sprids nu på våran kaffe i marknaden, den är orsak till många olika sjukdomar. Speciellt sjukdomar som cancer, leukemi, olika njureproblem, olika hjärncancer. Och det är det som orsakar också för fosterskador och korrekt utveckling av våran barn. Det är också kopplat till störningar i hormonerna, såväl som neurologiska problem. Så ni förstår hur seriös den är. Att när vi samlar så mycket gift i våran kropp, det kan påverka även våran genetisk cykel och den går vidare till våran barn. Så koffein är ett toxin i våran kropp. Och våran kropp kan bara hantera så mycket koffein. Och efter den tiden kan du gå in i hjärnstopp och dö. Kanske. Men de flesta människor når aldrig denna punkt. Men det finns flera biverkningar för att äta koffein som till exempel ångest, ökad hjärtfrekvens och ökad blodtryck. Koffein, det kan dehydrera också. Den också orsakar att våra nervceller den bränner snabbt. Okej?
Självklart, hög koffein påverkar hjärthälsa också. Den är jättefarlig för hjärtat. Den kan även obalansera vår kortisolhalten. Och ni vet redan, när kortisolnivå är obalans, den orsakar till flera sjukdomar om den är på hög eller mindre nivå. Det kan vara sjukdom som dåligt sömn, trött i kroppen, dålig blodcirkulation. Om man har dåligt blodcirkulation, man kommer ha dåligt muskel, mindre försvarssystem. Så en grej är kopplat med varandra. Så också kaffe har stora mängder vitamin K, vilket påverkar blodets koaguleradbarhet. Det betyder dåligt för personen med risk för hjärtinfarkt, stroke eller blodproppar. Okej? Också toxiner har olika kemikalieeffekt. En vanlig kopp har mer än 208 kemikalier och olika syror i. Och den kan påverka som matsmältning. Den kan obalansera våran pH, så det blir mer surt. Den kan bygga olika toxiner i våran kropp. Den är dåligt för hjärtat. Den obalanserar våran försvarssystem. Den är inte bra för våran leden. Så det är många som inte vet varför saker har hänt i dem. Okej? Och det är därför att vi lär oss bara kaffe. Det är så vanligt grej att alla dricker. Eller till och med barn, så fort de blir 13-14, de börjar dricka kaffe för att vuxna dricker kaffe. Men en dryck som är så vanligt så kan, är orsak till så mycket sjukdomar. Bara kaffe. Okej? Så DXN-kaffe. DXN-kaffe, den är helt ekologisk utan konserveringsmedel eller tillsatta kemikalier. Okay? Det är den dyraste och populära kaffet i världen, består av arabica kaffebönor som används i flertalet av de främsta varumärkena och är också ingrediens för denna produkt. Okay? Så ni förstår att arabica bönor är den mest populära bönor i världen och också den mest dyraste bönor i världen. Och DXN-kaffe är gjord av ekologiska arabica-bönor, så ni vet. De är 100% naturligt och de är 100% naturligt på odlade också. Deras produktion är också ekologisk. Okay? Den är utmärkt antidepressiv och den förbättrar våran prestande effekt. Det förbättrar våran minne och energinivå. Okay? Så koffein ska också tas i minimal mängd, som vi pratade tidigare. Eftersom om du tar för mycket, då orsakar det olika problem. Så det är därför DXN-kaffe har bara 0,06% koffein. Och den ger fortfarande alla fördelar som normalt kaffe och koffein gör. Och vi kommer ta reda på hur och varför den ger lika mycket effekt. Vi kommer ta reda på det senare. Och så här ser ni lite skillnad i DXN-kaffe och i andra marknadskaffe. Vi är odlat helt ekologiskt utan någon kemikalier, utan någon bekämpningsmedel. Det finns ingen kemikalier, den är 100% ren. Den innehåller Ganoderma som är bra för hjärtat, som är bra för våran välbefinnande. Och på andra sidan, en kaffe som är inte ekologisk och som är hög med koffein, den påverkar våran hjärta. Okej? Och sen vi har koffein, ni ser skillnad. Andra kaffe har ungefär 12-16% och det är många läkare som rekommenderar 13% daglig intag för koffein. Men bara en kopp är mer än 13%. Så ni kan tänka på att hur mycket koffein vi ger oss i vår kropp som är orsak till så många sjukdomar och vi inte ens vet. Vi bara går till läkare med de här sjukdomarna. Vi tar olika medicin, men samtidigt vi dricker de här dålig kaffe.
Så Ganoderma, det är en viktig ingrediens i våran kaffe. Våran kaffe innehåller 20% Ganoderma. Och det här är godkänt som ett läkemedel mot cancer i Japan och används som en kompletterande terapi vid cancerbehandling. Ganoderma innehåller mer än 200 aktiva ämnen som är kända för att förbättra hälsan. Det innehåller antiinflammatoriska, antiallergiska och anticancerelement. Okay. Så vi kommer gå igenom några element. Vi kommer inte gå igenom 200 element, men bara de viktigaste. Till exempel, första element av Ganoderma som är i våran kaffe är polysaccharides. Bara den förbättrar våran försvarssystemet, balanserar våran sockernivå, den rensar våran kropp från olika gift, den avgiftar våran kropp, den skyddar våran hud från olika typer av bakterier och virus, och den förbättrar våran hudceller så det blir inte, förbättrar våran föryngring. Och självklart den här kaffe som polysaccharides, den hjälper med stress. Den andra element är organic germanium. Okay? Och den här organic germanium, den förbättrar syra i vår kropp. Den ger mer, så den gör så våra lungor kan andas in mer syra. Och när den andas ut, du vet när blodet pumpar ut från hjärtat, den går in i hela kroppen. Så alla organer och alla muskler får mer syra. Och självklart när kroppen har mer syra, den kan funktionera på bättre sätt. Sen självklart den förbättrar hjärtslag. Okay? Den minskar fatigue, den minskar trötthet. Den är 7 gånger mer starkare än ginseng. Den förbättrar våran försvarssystemet och återigen den är bra antioxidant. Antioxidant betyder att den avgiftar kroppen och den skyddar våran celler. Att de ska inte bli skadade av olika sjukdomar eller bakterier eller virus. Samtidigt den kämpar mot cancerceller och skyddar hela kroppen från olika sjukdomar. Sen tredje elementet är triterpenoid. Och det är den som gör att den minskar allergier. Det är många av människor som jag känner, speciellt i Sverige, som har den här pollenallergi. Och de har fått så bra resultat från den här kaffen. Samtidigt, triterpenoid är jättebra för olika mentalt sjukdom som sinus eller migrän eller huvudvärk. Samtidigt den förbättrar respiratory funktioner, våra lungfunktioner, och den förbättrar våran matsmältningsprocess. Och det här är också jätteviktigt. Ni måste förstå, allting är kopplat med varandra. Om vår matsmältningsprocess är bara bra, det betyder att vår kropp kan suga näring från vår mage, alltså från mat på bättre sätt. Och den hjälper mot att bränna kolesterol. Och det är därför folk, du vet, de som tar den här kaffe, de upplever att den minskar fett. Och jag känner många som använder den här kaffe som har gått ner i vikten, som har bränt deras fett, och det är just därför. Från triterpenoid. Fjärde element är adenosin. Den minskar kolesterol och fett. Den rensar vår arteri så blodet kan förbättras blodcirkulation. Den balanserar matsmältningssystem. Den ökar energi. Femte elementet är ganoderic essence. Okay? Ganoderic essence, det är den som föryngrar kroppens celler och vävnader. Den ökar alla kroppsliga funktioner. Den hjälper till att upprätthålla ungdom. Den är effektiv för att lindra externa problem som munsår. Den har antiinflammatoriska egenskaper. Och självklart den ökar försvarssystemet. Den rensar kropp även från toxinerna.
Okej, så det var fördelarna med endast 5 element som finns tillgängligt i kaffet. Men sammanfattningsvis finns det mer än 200 aktiva element i den här drycken. Så det är alltid bra att börja era dagen med energi på ett bättre sätt. Välja någonting, investera en bra dryck för era kropp. För att när vi börjar vår dag redan med en kaffe som är hög koffein, som är inte ekologisk, det betyder att vi börjar vår dagen på fel sätt. Och det kommer att påverka resten av dagen. Det kommer att påverka att man blir beroende när man tar så mycket hög koffein i kroppen. Man vill ha mer kaffe efter 4 timmar för att klara av resten av dagen. Så det är alltid bra att man börjar dagen på ett bättre sätt, på ett hälsosammare sätt. Och sen i DXN, vi har flera olika smak. Min favorit är Lynchy svart kaffe för att den har mest Ganoderma. Den har 20% Ganoderma. Men sen det finns olika folk som har olika smak, som cappuccino, latte, chokladkaffe. Vi har även kaffe med macka och ginseng. Så det var allt om våran kaffe. Återigen, våran kaffe är naturligt, ekologisk och den är Brasilien arabiska kaffebönor. Den har 0,06% koffein, nästan 20% Ganoderma. Och även de kaffe som har mjölk i sig, till exempel den här DXN krämkaffe och som har mjölkpulver, de är vegansk. De är från trädmjölk. Okej? Och även de kaffena som har socker i sig, de är råsocker, de är inte vitsocker. Så det var allt för idag. Och om ni har några frågor, ni kan skriva så vi kan gå igenom den. Annars, vi ses nästa vecka, onsdag samma tid. Vi ska ha en ny ämne. Vi ska prata om något annat produkt av DXN. Om ni har någon fråga, ni kan skriva. Riman har skrivit, vad är den gjord av? Vi har gått igenom att våran kaffe är gjord av arabiska kaffebönor. Brasiliensk, som är mest populära kaffebönor i hela världen. De är ekologiska och den är gjord av Ganoderma som är också ekologisk från Malaysia. Har ni någon annan fråga? Okej. Då tackar jag alla som deltog och förlåt att det blev lite tekniskt problem i början. Hoppas det inte händer nästa vecka. Men vi kommer spara våran video idag och kommer dela på YouTube. Tack så mycket allihopa.